Alright boys, det är så varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg, new day, new opportunities. Idag de här, det är sista dagen på året. Och första videon på året, fan. Gott nytt år på er, fan. Första januari, jag vet inte när den här kommer ut i och för sig, men jag lär ju vara bakis imorgon, så att första januari, det kan vi bara glömma. Jag glömde att trycka på fet tumme upp, glöm inte att prenumerera om ni inte gör det, för jag märker 50% på min kanal. Don't do it, så do it. Okay. Jag är fan stressad alltså. Och Moe gör sina fransar. Hon var gjorde naglarna igår som ni såg. Nej, det gjorde ni inte. Hon var gjorde naglarna här om dagen och nu ska hon göra fransarna. Och dagen innan det så var hon och köpte kläder. Jag vet inte, jävla brudar alltså, de, oh shit, det ska fixas, det ska prudas och det ska spackeljanne och oj oj oj. Men jag tänkte faktiskt, jag tänkte vara lite stil idag. Jag tänkte ha såhär kostym. Jag menar, det är kanske too much, men you name it. Vi testar, vi kör bara. Woo! James Bond, my fuckers! Ni som vet, ni vet, det här, oj. Fan. Nej, men det här är inte min grej alltså. Det är alltså så här kostym och grej. Det ser ju fett maxat ut, men det är inte fan till min grej. Just det, jag glömde, nu blir det fan stress. Det här ska ju fan in till Gabbe, eller Gabbe, vi ska sova hemma hos Gabbe. Eller vi ska vara hemma hos Gabbe, så jag måste ta in allt det här in i kar, fuck. Jag är så jävla stressad alltså. Jag har precis packat bilen och allting, fixa håret, schmack schmack. Men ja, men det är lugnt, då åker vi. Ska jag brassa 190 på motorväg? Nej, det gör det inte. Ah, så jävla stressad varenda jävla gång alltså. Jag ska alltid vara ute i sista sekund. Kolla bilen, ah, vänner, ni ser inte. Kolla, bilen är proppad alltså. Sen ska Alva få plats där bak. Hur vette fan alltså. Sen ska ju hon ha alkohol, ah, det kommer, ah, herregud. Men nu ska jag först snabbt till Moa. Let's go! Välkommen in alltså. Ah. Vet du hur stressad jag är eller? Fan. Baby, jag ser på ögonfransarna. Nej, jag fick... Lär ju köpa någon pakehatt alltså. Vi lär ju köpa en varsin. Men du, kan jag fattar bara komma upp så här. Men hallå, jag kan... Bräge! Ja, nu är vi på Coop. För fan, jag är stressad. Och jag har också köpt ett batteri till kameran. Eller alltså såhär, micken. För att jag måste ha batteri och nu har jag egentligen stressat klart. Vi har hämtat upp en pole, Alva. Och jag är så jävla stressad. Men nu är det lugnt, nu har vi hämtat alla. Nu saknas det bara att vi ska dit. Och vi är typ 2 timmar sena, men what to do? Alltså, tidsoptimist. Det är jag, eller det är inte jag. Jag vet inte om man säger om det är jag eller inte. Men jag är inte en tidsoptimist. Jag är sämst. Just det, plastmuggen. Det går åt kan jag bara säga. Där nere. Ner med skit. Ja. Jo, där står det. Jag gillar att vi planerar allt igår och köpte allt igår. Alltså, utblandning, dricka, ja, allt. Men det är alltid så att man glömmer alltid någon grej. Och så nu köper vi lite extra, som en hatt och lite grejer. Fan, jävla fyrverkerier. Men jag såg att de hade det, som jag sa. Men de verkar inte ha det här inne, vilket är jävligt tripp. För folk gillar mina nyårsvloggar, men jag tror inte det blir någon raket idag. Eller raket idag, så vi får se. Men ja. Jag sitter så här när ratten när jag kör. Fullpackad med sprit. Fullpackad med packning. Ja, kolla här, kom. Här är som. Är lite gott och blandat så att säga. Ligger lite påsar och lite. Åh, shit alltså. Och Alva får sitta här bak, stackar. Åh, men det är fan mer synd om oss. Kolla här, vi får sitta så här. Men nu är vi äntligen klara, nu har vi hämtat bestick och allt möjligt, så nu ska vi dra. Men jag får inte bältet. Nej, jag förstår det. Men nu ska jag i alla fall dra, så äntligen. Nu är det bara raka vägen till Gabson. Let's fucking go boys and girls. Allt det här, plus en person i den här bilen. Fan, stök. Hello. Jävla bilen. Nej, för fan. Jag har inte ätit någonting. Fan, master cookers här alltså. Master cookers. Fantastiskt, jävlar. Fantastiskt.
vad gott gör man va? Jävlar. Here is makeup doing here right now. Men hallå. Yes. And hair. Kan du gå in i vår väska och så är det ett litet fack på i väskan så är det ett litet fack. Ja. Kan du, där ligger den palett som jag ska, kan du ta den? Vad sa du? Det är bara rakt ut i den. Jag känner att jag vill. Jag var inte bort den. Nej. Oj! Jabbe är ju hosten här. Du får ju visa grabbar. Ja, visa hur man gör. Du har ju Ralph Lauren så. Här, David, du får mest. Nej, nej, nej. Jag borde ha minst. Ska vi svepa då? Tjej då? Gott nytt år. Gott nytt år. Håll tal nu, Henke. Okej, jag vill bara tacka alla för att komma hit. Hem till kabbet. Och... nu ska vi äta mat snart. Tack för maten. Nu ska vi äta mat. Det blir kanske inte jättesnyggt. Nu la jag på gabba så inte ens. Du lugna där. Sjunger på lalalé. Och den som inte helan tar den heller inte halv. Hela gud! Stopp! Kött och potatis som stor stark. Ja, vad gör du? Nu är det klar. Gott nytt år! Gott nytt år! Nej, men ja! Alma, säg stopp. Kom där ner! Kom där ner! Ja, men nu var det ju taskigt. Det är 50-50 grad. Okay. Men vet du vad? Jag tar den. Nej. Jag tar den. Nej. Ja, och det här, damer och herrar. Det är en 60, vad säger man? Det här är 70% är det. 80. 80-100. Det är nästan bara vodka här. Det är en dödig grogg. Jag ska ge till Joel, för han ska bli dyngrak idag. Okay. Joel, ja. Smaka med den här. Bland en grogg till dig. Smaka. Nej men Henk. Jag var massvet. Satan. Han går ju. Ja. Det här är Brought to Shaws. Vadå Brought to Shaws? Brought to Shaws lille brorsa. Lite tills, nära damen. Jo, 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 jo. Wallahi! Absolut. Nej, det är ströbröd. Han tänker nog på det som ligger ovanpå. Alltså. Är det ströbröd? Nej, det är inte ströbröd. Det är någon kaksmur. Det är inte sörre, David. Sörre. Det heter digestiv. Digestivkex. Digestiv. Digestivkex. Ja, inte ströbröd. Vad? Okej. Vänta, vi måste sjunga en sång. Hela Ango. Alva, det är mitt rekord. Jag ska ha 6 stycken. Ja. Men Alva, jag tar med dig. Har du redan tagit dig? Det här är bara glad. Det är pina colada nu alltså. Det är nyårspussen, annars blir Moa väck. Pina coladan. Vart är pina colada? Gott new year, gott new year, gott new year. Ser man? Hjärtat. Älskling. Klockan är 12:02. Ett!
Gott nytt år allihopa. Var säkra, ha ett bra 2020. Gott nytt år! Farbror, hur är det? Adam är brej! Adam är brej! Fucking broder. Gott nytt år jävlar! Vlog content 2020, körkort. Du fyller 18 och allt jalla. Jalla. Jag ska lägga på min ludo nu. Ja, vi hörs bror. Puss, puss! Gott nytt år.